Ja, Viktor, varmt, varmt välkommen till Djurgården. Ja, tack så mycket. Hur känner du nu då, timmarna efter att ha signat på ett kontrakt? Nej, jag är otroligt taggad och det är en fantastisk utmaning som väntar. Och få komma till en storklubb som Djurgården betyder otroligt mycket för mig. Vad är det som gjorde då att du lämnade Degerfors för Djurgården? Nej, men det är framförallt att jag söker en ny utmaning. Och att jag vill vara med och fightas om Europaplatser och även om första platsen. Ja, jag tror att jag har det som krävs för att passa in i Djurgården. Och du har haft lite tid att fundera. Jag vet att det var ett tag sedan Bosse hörde av sig till dig första gången. Mm. Ja, nej, jag har funderat och men ändå bestämde mig ganska snabbt att jag verkligen ville hit. Djurgården tilltalar mig på många olika plan och jag ser mig själv som en bärande spelare och kan ta Djurgården till nästa level. Jag tror många blev förvånade av klubbvalet att du inte valde att gå utomlands. Ja, men det har varit mycket diskussioner om det och det klaffade inte rätt helt enkelt. Jag har haft olika länder, olika alternativ, men jag vill inte ta ett för stort steg heller. Utan jag såg Djurgården som en otroligt bra utmaning för mig på det sportsliga planet. Och även utanför, att komma till en storstad igen och få växa ännu mer som människa. Och vad jag har hört om Djurgården innan, så är det en otroligt familjär klubb. Och min tidigare klubb är likadant, så att jag tror det här kommer bli suveränt. Och det har ju gått riktigt bra för dig i Degerfors de sista 2 åren. Berätta gärna, vad gjorde det att du fick den utvecklingen där? Nej, men att jag har haft ett stort förtroende från hela klubben där och våra tränare. Att jag passar in och att jag fick vara den jag är. Man är lite speciell, men jag är mig själv ändå och står för det jag gör. Samtidigt så jag har tagit många kliv fotbollsmässigt. Jag har fått spela mycket matcher och då blir det per automatik att du levererar till slut. Så att jag har haft 2 fina år i Degerfors. Kim och Tolle, du har ju pratat en del med dem nu innan flytten. Hur vill de använda dig? Nej, de vill använda mig som nummer 9. Men även någon match om de behöver, att jag kan spela på någon kant som jag gjort i år och även förra året. Men framförallt så har vi pratat om att ska det komma någon som ska göra mål, så ska jag vara längst fram. För det sitter i mig, det har jag i mig. Så att förhoppningsvis blir det några kassar där ute. Men du kan även göra en hel del assist också? Ja, det har blivit 14 nu tror jag på 2 år här. Så att det är ett extra vapen som man har. Så att det är en liten trygghet i sig. Vad är det då i Djurgårdens spelsätt som gör att du känner att du kommer passa in? Nej, men att det går fort. Jag mötte Djurgården 4 gånger förra året. Det var otroligt tufft att möta dem. De springer kopiöst mycket. De har bra fotbollsspelare. Och jag har varit och smygkallat lite i slutet. För att verkligen se om jag verkligen passar in. Och jag såg matchen mot Norrköping borta. Och efter den matchen så kände jag att jag vill till Djurgården. Och får man de bollarna och passningarna så ska jag nog kunna sätta en annan. Nya lagkompisarna, känner du några sedan tidigare? Jag är lite bekant med Findell och Ekdal. Sen har jag surrat lite med Mange. Men annars blir man blir lite bekant när man möts. Så som förra året 4 gånger och sen så Vajo försökte ju syka mig lite hemmamatchen, men så det gick inte så bra. Inte mycket, va? Anders då, flyttat till Stockholm, hur ska det bli? Det ska bli otroligt kul. Få komma till huvudstaden och få känna atmosfären här och pulsen som är här. Framförallt komma och spela för ett kokande Tele2 för Djurgården. Det ska bli otroligt kul. För de som inte har järnkoll på det då, ska du beskriva hur det är som fotbollsspelare? Ja, men jag är ganska allround, men jag har en snabbhet i mig och en bra doja. Sen så
Så att jag kan ligga lite till vänster och ha en bra fot och kunna hitta instick och passningar. Så att, men annars mina två främsta egenskaper är att jag har ett djupledshot och en bra fot. Utanför då, fotbollen, hur skulle du vilja beskriva dig som person? Men en ganska lugn kille har jag blivit efter några tuffa år för några år sedan. Så att jag har tagit lärdomar av mycket och dratt det till min fördel. Så att nu har man fötterna på plats och kan bara utvecklas hela tiden och ta hjälp av bra människor. Och på fritiden då, vad ägnar du åt där? Jag gillar att träna, så att det är en stor ambition jag har. Sen så kör jag lite dataspel med polare och kusin, så att det är framförallt det jag gör. Nu är det en vecka till träningen, drar igång med Djurgården. Hur ser det närmaste tiden ut för det här? Jag åker hem imorgon igen till Karlskoga och packar upp det sista och så kommer jag upp till Stockholm på onsdag. Så kör vi igång på torsdag, så att det ska bli otroligt kul att komma på plats och dra igång och träffa alla grabbar och Kim och Tolle och vara en del av föreningen. Verkligen jättekul att du kom hit. Ja, tack så mycket.